stiga över här. Det vi ska spela nu är från en bok som jag skrev och fick utgiven av ett stort europeiskt förlag för ganska exakt 20 år sedan, men kom ut 1998. Och då hade jag jobbat här i 3 år. Nej, det hade jag inte alls gjort. Jag hade jobbat i 4 år. Och i år har jag jobbat i 24 år, så man vet inte, man känner sig fortfarande som 15 ibland. Det tror jag ni och jag också som sitter där och heter det. Nåja, jag ska sluta prata, men det vi ska spela är först och främst 2 stycken etyder. Alltså vi har lärt oss olika grejer och så blir det en sammanfattning. Och efter den etyden så ska vi spela ett stycke som då är som ett diagnostiskt prov på det man har lärt sig. Vi börjar med etyd 2. Och att jag nu har hörselproppar, det är inte för att det kommer bli en stark utan det är för att jag har trummat sedan klockan 12 idag och igår så trummade jag mellan 8 och 23. Så det blir mycket ljud om dagarna, men det är inte starkt farligt för er, inte på något sätt. En